the stars that shine above will guide our way to love. Det var en avlägsen släkting till Bill som hade gått bort. Nu så skulle Bill få ärva en massa pengar. Han tog Amerikabåten här från Göteborg. Glöm mig bort, min lilla vän. Glöm mig bort. I guldbokstäver till och med så står det ristat att ens lycka igen ska vara så. Jag klär mig bara precis som jag själv vill. Du klär dig som du tror att män vill ha dig. Du och dina paltvänner kommer vara så på under en visuell misär. Och smink och läppstift och krimskrams. Det är du som är ett offer. Ett offer för den sexualiserande manliga blicken. It's your duty to be beautiful. Keep young and beautiful. If you wanna be loved. Vissa ser inte så bra ut. Vissa har kommit för sent igen. Vissa har blåa skor. Vissa bor i Flen. Vissa borde verkligen skärpa sig. Banne mig, den karl ska jag ha. Precis som i en liten ask, pladask, rätt framför mina fötter. Det var en saga och den finns kvar i den berättelse som blev vår. Så kort, så intensiv, så svår. Och hela tiden bara till låns en tid. I was a fool to fall and get that way. Hi ho. A day, although I can't dismiss. För såg man ju hur pengarna krympte hela tiden. Det var hemskt. Nu är det inte så. För det finns ju inga pengar längre. Och därför är det aldrig speciellt jobbigt. Visst, jag betalar massvis med alla mina kort. Men det händer ju liksom inget. Och då är det ju inget att oroa sig för. Köp en iPhone, betala inget. För pengar finns inte mer. Pengar är inget problem. Pengar man inte ser, nej, nej, nej. Köp en iPhone med hippa appar. För pengar finns inte mer. Det är det som är så bra. Sköt din bank för en evig tank när du tecknar nya lån. Och be en bön för en högre lön. Den svenska modellen. Den svenska modellen. Något att vara stolt över. Det fanns drömmar som strömmar av broar med tro på något bättre. En framtid, framtid. Var det en dröm och en saga som aldrig blir sann igen? Dröm och en saga.